att hit Lorde. Ni vet ni heter. Men jag spår om vi tänker det. Du har upp på en. Om vi tänker det. Har du två ett team? Vi ska spela team. Vi ska spela team. Vi ska spela team. Karl Marsten? Yeah? You're cheating. What? Hold the end. Oh. That's good, dog. Oh, yeah. Very good. Oops. Very good. Vi ska teckna order team. Här är från linjen, okej? Jag vet inte. Nice. Karl, 30 seconds left. Uff, Karl.